Stalin, Hitler och Pinochet. Svunna diktatorer. Men det finns en kvar, mycket närmare än du tror. Vitrysslands president Alexander Lukasjenko. En man med alldeles för mycket makt. Vår kompis Pavel Ovseiko är från Vitryssland och har flyttat till England. Från Minsk till London. Vi ringer upp honom och frågar vad han tycker det är för skillnad. Jag skulle inte säga att det finns en stor skillnad mellan väst och öst. Jag skulle inte ens säga att det finns advantages of living under dictatorship. You can't mean there are some advantages of living in a dictatorship. It's... Well, buy a ticket and go to Minsk. Vi pratar alltså om ett land som ligger en timmes flygresa från Sverige. Så vi bestämmer oss för att åka dit. Men det är inte många utländska journalister som får tillstånd att komma in i Vitryssland, så vi låtsas att vi är turister. Allt det ni ser i det här reportaget är illegalt enligt vitrysk lag. Лукашенко один из прогрессивных политических деятелей, который дает себя служению белорусскому народу, который идет на то, чтобы был союз между Россией и Белоруссией, и чтобы к нему в этом союзе присоединилась Украина, Молдавия и все страны СНГ. Это его большая заслуга. Но не все håller med den gamle soldaten Иван Федорович. En annan sida av Lukasjenkos system är att flera oppositionella politiker och journalister har förföljts, fängslats eller spårlöst försvunnit. Lukasjenko har så mycket makt att han kan göra precis vad han vill. Nyligen stängde han ner en McDonald's-restaurang i centrala Minsk. Till sin hjälp har han polis, militär och säkerhetspolisen KGB som varken bytt namn eller arbetsmetoder. Han är dessutom fåfäng. Gubbflinten ni ser här får inte fotograferas i blåsigt väder. Pavel sa på telefon att i en diktatur är det helt okej att skita i politik eftersom man ändå inte kan påverka något. I never say something about politics because I am singer and I have many many teams in my profession who interest in me more than politics. Do you like politics? Politics, our politics. We like that our president built sports stadiums for us, for children. It's cool, we think. What about political? We are maybe too small for speaking for it. Andrei kör taxi 12 timmar om dagen, 7 dagar i veckan. Annars är han trummis i Vitrysslands största rockband. Deras låtar är så politiska att de måste godkännas av kulturministeriet inför varje konsert. Det var väldigt glupt och smiskt, för att, vi vet, det är så smiskt att följa när människor konservativa взглядов из администрации районов разбирали поэзию, да, в которой они не разбираются, ну, абсолютно, да, то есть это то же самое, что Пиночету дать посмотреть картины Пикассо и что он скажет про них, да? Så här kan det se ut när Lukasjenkos polis drabbas samman med demonstranter i Minsk. Olga Karac är en av ledarna för motståndsrörelsen som heter Zuber. För det betalar hon ett högt pris. Hon har slängts ut från universitetet och trakasseras ofta av polis och KGB. У нас в организации перед выборами мы столкнулись с очень интересной ситуацией, когда матери вызывали милицию или писали письма в КГБ или в прокуратуру и говорили: «Мой сын или моя дочь против Лукашенко. Арестуйте ее, посадите ее». Это действительно страшная система. Она ломает психику, она ломает личность. När vi går på stan den här dagen träffar vi en vän till Olga från skolan. Han arbetar som polis. What do you think of the government in this country? These questions I'll ask without form. With the civilian dress. And just I can't speak with you about this topic.
another time, another place, maybe, not now. So I have to go. Så här kan ett möte mellan polisen och motståndet se ut. Men oftare ser det ut så här. Några som blir särskilt hårt drabbade i ett land som Vitryssland är de homosexuella. Vi träffar Kat och Sergej från landets enda gayorganisation. I think it's classical dictatorship and classical state system like Stalin had. You know, officially our government just ignore our existence. For example, for mayor of Minsk several years ago said that we don't need festival of lesbian movies in Minsk because there is no lesbians in Minsk. So that is the official position. There is no gays, there is no lesbians. Vi har dragit oss för att träffa representanter för makten eftersom vi officiellt inte är här som journalister. Men näst sista dagen har vi stämt möte med presidentens ungdomsförbunds ordförande, Irina Kondratchenka. If this was a democracy, you would accept homosexuals' rights. Ну, моё личное мнение. Я считаю, что, может быть, это не демократично, но я не считаю, что это нормально. Гомосекс, да. Мы можем выражать своё мнение, своё отношение, независимо от того, какие настроения в самой республике. То есть наши отношения, ну и к той же политике, лично моё, оно не преследуется, то есть демократия, она действительно есть в республике. If this is such a good country, why don't you think there are any Swedish people coming here? Ну, возможно, потому что мало кто действительно знает о Беларуси, о том, что здесь происходит. Может быть, потому что это маленькая страна, но я считаю, что здесь нет диктатуры. Вот посредством нашей молодежи, я думаю, что это один из способов, который поможет, в общем-то, донести то, что есть в Беларуси и как развивается Беларусь. Это не отсталая страна, в ней прекрасная молодежь, и я думаю, что у нас ну, огромное будущее и у молодежи, и у развития взаимоотношений между нашими государствами. Efter den här intervjun vet KGB att vi är här. Paranoian slår till när vi ringer upp Pavel en sista gång och han säger att telefonsamtalet är avlyssnat. What do you think we should do? Ask the guy who records our conversations what you ought to do. Do you think we are recorded now, eh? Of course we are. Yeah. Det är absolut dags att lämna Lukashenkos diktatur. Problemet är bara att vi inte kan ta med banden ut ur landet. Det slutar med att kassetterna smugglas till Sverige. När vi landar tänker vi att Pavel nog aldrig kommer att flytta från London tillbaka till Lukashenkos diktatur.